jag inte får skicka bilder på mig själv utan kläder. Jag skickade en sån bild till Vilma när vi chattade förut. Nu vill hon ha fler. Det gör henne besviken. Hon har skrivit att hon inte vill bli det. Att jag ska fortsätta ta bilder på mig själv, trots att jag skickat många nu. Och att hon är glad när hon ser mig. Mm.